Nu är det bara en månad kvar till fotbolls-EM för damer här i Sverige. Vi håller tummarna såklart för våra tjejer och för fantastiska Pia Sundhage. Hej och välkomna ska ni vara till Ticknets värld. Nu mina damer och herrar är det hög tid att planera sommaren. Och naturligtvis ingår såklart dam-EM i fotboll här hemma i Sverige en sån planering, eller hur? Ja, i Växjö och Kalmar kan du se det regerande Europamästarna Tyskland. Och i Norrköping och Linköping kommer utmanarna Frankrike och England att spela sina matcher. Frankrike som ju fick spela om bronset i London OS. Den 10 juli då drar fotbollsfesten igång och nu ska vi träffa en person som vet exakt vad det här handlar om. Kolla på det här. Hej, jag heter Victoria Sandell Svensson. Jag har spelat 4 EM. Att delta i ett EM är ju häftigt, alltså det är riktigt stort. Mitt första mästerskap var ju EM 97 i Karlstad-Karlskoga. Då var vi ju arrangörer ihop med Norge. Då var det ju så att UEFA bad oss att arrangera mästerskapet. Nu så är det ju en tävling om att få det. Och vi stod ju i final mot Holland då. Och sen dessutom att få spela ett mästerskap på hemmaplan, det är ju... Ja, jag skulle vilja göra det igen om man säger. Fotboll är nu mycket större nu än det var 97. I Sverige tror jag är ett av dem som kommer gå långt. Och sen så är det Tyskland. De är ruggigt revanschugna efter att de missat OS. Sen så har det ju Frankrike och England som jag tror kommer gå väldigt, väldigt långt. Och de spelar ju i Linköping, Norrköping. Och jag tycker, har man chansen att gå och titta ska man göra det. För det är världsspelare i både Frankrike och Englands lag. Ja, det är ju roligare att spela ett mästerskap på hemmaplan. Det är ju ingen myt det här med den 12:e spelaren, utan mycket publik på läktaren. Så jag tror att Pia jobbar på det sättet med tjejerna, att man inte ska se det som en press att spela hemma. Och mycket förväntningar kommer det ju självklart vara, men mer vända det till en positivt att man har en 12:e spelare med sig på läktaren också. Förhoppningsvis är Sverige ett av finallagen. Sen vem som står som motståndare, kanske Frankrike eller Tyskland i söta. Sverige spelar öppningsmatchen mot Danmark den 10 juli på Gamla Ullevi i Göteborg. Sedan ska vi möta Finland den 13 juli på samma arena. Och vi avslutar gruppspelet den 16 juli mot Italien på Örjans vall i Halmstad. Och jag har faktiskt fått in på radarn vad som kommer att avgöra matcherna. Hörrni, det var allt för idag. Vi ses snart igen. Hej då! Ni som stöttar oss. Ni som tror på oss. Ni som lyfter oss. Ni som gör att vi orkar lite till. Ni som finns på läktaren. Ert stöd gör oss bättre. Bli den 12:e spelaren.